Swedish Gaming tillbaka med en ny video. Och tack så jättemycket för all support vi har fått på den här serien. Vi har fått liksom över 500 likes båda episoderna. Och dessutom så förra videon fick vi över 250 kommentarer. Jag är jättetacksam för det. Och innan vi går in i själva karriärläget så vill jag också säga att jag tror att micken är bättre nu. För jag har fixat lite inställningar på den, så jag hoppas att ni inte hör något bakgrundsljud. I alla fall nästan ingenting. Jag har försökt fixa det helt enkelt. Och vi håller på så rekord också. Jag har aldrig fått 3 videos i rad över 500 likes. Alltså i en serie. Så jag hoppas det. Kan vi nå 500 likes idag igen? Det kör vi på. Det är sjukt, sjukt nice. Det var någon som hade skrivit den här killen. Jag vet att han är duktig. Jack Grealish. Men ja, det känns lite så här. Ska vi verkligen värva från Aston Villa våra konkurrenter där? Känns lite halvt tycker jag. Och som jag sa i förra videon här har vi Jesse Lingard. Han är från England så jag sa fel. Jag sa Jesse. Men Jesse Lingard. Alltså han ser ju riktigt grym ut. Och de flesta skrev faktiskt att ni ville ta in honom. Det är mycket pengar. Men som ni ser, vi kommer ha mycket pengar kvar. Ni vill att vi ska spara lite till ungdomsakademi och så vidare. Och det är precis vad jag kommer göra. Så det verkar bra affär och vi kör på den. Här har vi han, Jesse Lingard. Alltså hans stats är så sjuka alltså. Det enda är styrkan, den är riktigt svag. Men det kan man ju träna upp också. HM, vänstermitt och kom. Så han kan spela många positioner vilket också är positivt. Så innan vi drar in vår första match så kommer vi faktiskt att köpa den här irländaren. Nordirländaren. Vi vill verkligen få den bästa talangen. Ni kanske tycker att det är osmart. Men det här kan leda till att vi får en supertalang som kan bli sjukt duktig. Så han kommer vi helt enkelt att bygga ett scoutnätverk med. För vi kommer satsa på detta också i den här serien. Så vi får lite engelska talanger liksom. 6 månader, alla typer. Det kör han på nu, han är duktig. Okej, Azoro fick nummer 10. Och det känns, ja. Så han får nummer 8 istället. Och Lingard får istället då nummer 10. För det känns lite mer bättre liksom. Azoro kommer inte spela jättemycket i början nu. Men han kommer bli bra sen. Så Lingard 10. 2-årslån på Hayden till Preston. Så klart vi släpper honom. De vill ha 3,8 miljoner för Grealish. Jag vill nog inte köra på det nu. Vi har ändå en vänsterytt som är riktigt bra. Så har vi också en bra backup där. Eftersom att det är kuppen mot Norwich. Så kommer jag att pröva ut Lingard först och främst. Men han kommer få spela hela tiden sen. Men sen har jag bytt ut de flesta i startelvan. Exempelvis då att Aarons är inne. Och Azoro kommer få spela idag. Det är jättekul för att testa honom. Augustinsson. Så vi har lite nya spelare liksom. Elliot kan väl... Nej, det är viktigt att vi vinner den här också faktiskt. Så det är bortaplan mot Norwich och Carrow Road, deras riktiga arena. Så det är jättekul. Det är EFL-cup. Det är inte den största kuppen alltså. Men jag tror ändå det är den här Capstone Cup faktiskt. Vi kör på det. Eller så är det den här ännu mindre turneringen. Och det suger lite i alla fall. Men shit alltså, kvaliteten på det här spelet. De överraskar mig igen. Det är så jäkla grymt. Nu tar vi och vinner den här matchen. Jag måste också säga att jag gillar vårt ställe. Det är väldigt fint också. Och det kommer upp där till Augustinsson! Augustinsson! Ja, mål! Augustinsson! Ludvig Augustinsson! Legendarisk 1-0 bort efter 8 minuter mot Norwich mot Norwich. Fasen vad gött. Ni ser vilket fint mål alltså. Damn. Här har vi Lingard som kommer in i mitten. Han har ändå pace som ni säkert vet redan. Riktigt bra gjort av Lingard här. Dumt att jag sprang hela planen dock. Men det är mycket bra gjort av han. In till Aarons. Mycket bra gjort av Lingard där. Och det är mer får in i mitten. Jag vill kunna spela fullt ut med Lingard i premiär. Eller i hans premiär sen i ligan. Så han byter vi ut och vi kör så här egentligen. Det finns inte så mycket att ändra på. Richie, in till Jedlin. Jedlin, passa vidare, det kommer till Azoro. Jättenära. Hörnan av Shelby kommer in i mitten. Richie nickar. Richie är galen alltså. Vilken nick. Come on man. Gale. Åh, Gale. Åh, vem har den? Det är Aarons. Åh, det är så nära. In i mitten. Nej. Shit, vilket läge vi fick. Richie gör en fin översiktsfint. Skickar upp den till Azoro. Joel Azoro, han har pace, det vet vi. Och det vet vi verkligen att han har nu. Åh, han ger för straff. Han tar med sig en straff, Azoro. Vi
Chicken King! Gale säger att han ska ta den. Alltså, det här är inte kul. Det här är inte kul. Alltså, straffar är inte kul på FIFA 17. Fan! Det kommer upp till Gale som har missat en straff. Ja, det var ju mitt fel, men Gale har den i alla fall. Och han kommer in. Nej, inte en straff till. Alltså, vi kommer förstöra den här killens... Jarro! Yes, jag trodde vi skulle förstöra hans självförtroende, men... Där fick han till den! Gale! Woohoo! Fan, riktigt. Ja, mycket bra match att komma hit med ett B-lag och vinna. Nästintill ett B-lag och vinna mot Norwich borta. Det är väldigt bra gjort. Diame är borta i 3 månader, en väldigt lång skadetid. Sista matchen vi spelar, men vi kommer simulera 1 eller 2 matcher i den här episoden också, för att ni vet, det är många matcher att spela. Gale kom få chansen, han sa det, jag vill verkligen spela tränaren. Så ja, han får spela, så Perez får hoppa in i andra halvlek då, va. Men riktigt bra lag har vi och jag är verkligen nöjd med detta. Nu kör vi här, Lingard ska göra mål nu. Nu spelar vi äntligen på vår fina, fina hemmaplan mot Huddersfield. Som på riktigt är riktigt grymma, de leder den här ligan på riktigt. Så ni vet det, så ni får lite information liksom. Men det här kommer bli skitkul alltså. Tänk hemma mot Huddersfield. Tröjorna är ganska lika, men jag tror det funkar ändå. Shit, vilken början de får. Usch, säljs. Kimmich skickar upp bollen. Här har vi Lingard. Nu så visar han att han är snabb. Han har pace. Han har de där fötterna vi vill ha. Han har det där extra. Den kommer ut till Lingard som testar. Testa. Gå. Där står Svanis. Han bara... I'm Newcastle's manager. Bra, James. Usch, Löve. Nej. Nej, Wells. Wells får ett jätteläge. Säljs! Vilken räddning! Och den går upp och det... Nu är vi inte med i matchen alltså. Kimmich har bollen. Han får upp bollen till Lingard. Kom igen nu Lingard, visa att du är det där extra liksom. Åh, där ser jag! Där ser jag! Det är jättenära Mitrovic, hur kan du missa den? Sina tatueringar. Gale kommer in i mitten. Gale gör det riktigt bra, skjuter! Och... Nej! Atsu skickar in den! Och det är jätteläge, vi gör ett mål! Lassar! Vilket mål vi gör! Lassar, vilken jävla kung! Fy fan vad snyggt det var! Första målet på hemmaplan, det gör Lassar! Damn! Med det målet så ville Lassar visa att det inte bara är Augustinsson som kan göra mål, utan han kan också. Mitrovic. In till TOT! Och vilket skott! TOT! Jädrar alltså! Vi bara bang bang boogie! Vilket skott det där var! Vår lagkapten visade att han är inte för gammal för den här sporten och inte för det här laget. Alltså, vilket mål! Jag svimmar! Och jag bara... Oj, nu kommer de upp här. Muzi. Och det är jätteläge. Men Cels har varit bra. Mycket bra den här matchen. Och de har varit bra också, offensivt. Perez, in med Perez då va. Och ja, så kör vi. Oj, nu kommer de upp här. Det är jätteläge. Jag bara låter dem springa förbi. Och vi släpper in mål direkt i halvleken. Ja, det var inte bra Alex. Not good at all. TOT kommer förbi, kan han smälla till? Ett till! Oh, det är inte långt ifrån. Lingard kommer förbi. Mycket bra Lingard, ut till Mitrovic! Vi tar med oss 3 poäng från St. James's Park och god vinst alltså. Vi simulerar hemma mot Reading och de har inte haft en vidare start, såg jag. De förlorade senast mot Wolves. Och Rich gör 1-0, just det, jag ställer inte upp med Lingard nu för han var lite trött. Jag tänker att det är bättre att vi kör man i nästa episod, i nästa match då helt enkelt. Så nu har jag ställt upp med lite andra spelare också. Alltså, Richie sätter press på Lingard. Lingard har inte varit jättebra idag, men vi vet ju att han har potential. Så att om han inte presterar alls den här karriären så är det ju inte bra, men då säljer vi han. Men jag tror han kommer börja prestera. Vi måste ge han tid. Så vad ska man säga? 3 omgångar spelade.
Vi leder. Vi leder. Inga problem. 9 poäng har vi, lika mycket som Wigan och Derby. Och Norwich ligger där. Var ligger? Vilka mer åkte ner ens? Ja, nu kommer jag inte ihåg det, men jag vet vilka det är, men jag kommer inte ihåg det just nu. Jo, Aston Villa såklart. I senaste matchen hade vi 44 000 som kollade, och den vi spelade, då hade vi också 44. Så det är ju riktigt bra, vi får mycket publik på matcherna och det är alltid kul, det krävs för att det ska gå bra för laget. Som ni ser, vi har Bristol, sen har vi lite cupmatch och lite mer så här ligamatcher. Och vi kommer såklart simulera fler matcher nästa episod. Åtminstone 2 stycken tänker jag att vi kommer simulera. Och så spelar vi också 2 eller 3. För nu är nog övergångsfönstret snart slut. Så det var allt för mig, hoppas ni gillade videon. När övergångsfönstret är helt över, då kör vi alltså 3 matcher per episod. Och så får vi simulera lite också. Vi får se hur vi gör. Tack så jättemycket för att du kollade. Hoppas du gillar videon. Kan vi nå 500 likes igen? Det hade varit så jäkla nice. Och ge gärna en tumme upp för 10T. Och hashtagga honom. Ha det bra. Hej då.